Har du någonsin gått och funderat på metallskrot? Nej, inte jag heller. Men vad tar egentligen en vinge från ett flygplan vägen till exempel, när det är dags att skrota den? Och varför döpte man en ishall efter en metallskrot i Uppsala? Det ska vi ta reda på, så nu tar vi det från början. Metallåtervinningens historia började 1953 i Uppsala och ligger idag i Östra Fyrislund. Företaget drivs av familjen Wennerholm med pappa Leif, sonen Marcus och dottern Maria. Och så hunden Molly förstås. Vi är ju traditionella skrothandlare. Vi tar ju hand om material som är utsänt och sätter det i kretsloppet igen. Naturresurserna kommer ju inte att vara för evigt. Ja, miljön är en viktig aspekt för metallåtervinningens arbete. Och på tal om arbetet, hur ser vardagen ut för de som jobbar här? Jag möter Leffe på gården, så får han berätta. Här bakom mig håller vi på att sortera järnskrot just nu. Och det ska sorteras upp i olika fraktioner. En del ska klippas och en del ska tas om hand och skäras sönder. Och så att det blir fraktioner som vi kan skicka till stålverk och sätta i systemet igen. Så vem som helst är alltså välkommen att lämna sitt skrot här. Men hur gör man då för att göra det? Jag träffar Marcus. Det här är då metallhallen. Det här tar vi emot och väger material som folk kommer hit med. Man kan slänga en hel uppsjö av olika sorters material. Exempelvis kabel, aluminium, batterier, rostfritt, diverse kopparkvaliteter, mässing och så vidare. Det är allting inom basmetall egentligen. Man kör helt enkelt in med sin bil in i vår hall här. Nollställer vi bara vågen. Sen kastar man på sitt material. Man kanske har lite kabel. Man får sin vikt på ett vågunderlag. Man går in och får betalt. Sen åsäljer vi bara vågen till nästa kund som kommer. Hur tyckte du det gick att lämna in skrotet? Det gick galant. Asså? Alltså. Ja. Lycka till. Ja, detsamma. Hejdå. Tack, tack. Ja, här kommer mycket privatpersoner och hantverkare, men ni har andra typer av kunder också? Ja, absolut. Vi har ju industrikunder som, det är väl lite basen i den här verksamheten, produktionsbilet från tillverkande industrin, där vi har containers ute hos olika företag som vi tömmer med, ja, så fort de har dem fulla helt enkelt. Leffe berättar för mig att flera av deras industrikunder de haft i många år, och en av dem som de haft över 40 år relation med är Plåt & Mekano i Täby. Vi sticker dit. Jag heter Eva Mauritsson och jag jobbar på Plåt & Mekano i Täby. Jag håller på med tungplåtsbearbetning, stansar, laserskär, bockar plåt till våra kunder inom en rad olika branscher. Så Eva, hur skulle du beskriva samarbetet med metallåtervinningen? Vi tycker att samarbetet har varit väldigt bra. Vi har jobbat med dem i många decennier. Vi provar faktiskt en annan leverantör ett tag, men vi jobbar hellre med det här gänget som är så härliga. Leffe, Maria, Marcus och company. Vilket fint betyg. Det var roligt att höra. Ja, det är ju Maria som hämtar containerna hos Plåt & Mekano. Så nu tycker jag vi ska träffa henne. Ja, jag har kört lastbil i 10 år och det började, vi behövde någon som kört lastbil. Så började jag också, tyckte det var väldigt roligt att köra. Jag tycker det har varit en riktigt bra dag när man känner att dagen har gått väldigt fort, att man har haft mycket att göra hela tiden. Det händer mycket saker, så det är en bra dag. Ja, det låter som en riktigt trevlig dag, jag håller med. Men hur var det nu med den där ishallen och namnet Metallåtervinning Arena? Hur kommer det sig att det blev så? Metallåtervinning är ju ett bra namn på en skrotaffär. Kanske inte fullt så bra på en idrottsarena. Det var väl en mera tillfällighet att idrottsföreningen behövde pengar. Och vi försöker ju bidra till den mån vi har råd och kan sponsra idrott, så att säga, som är väldigt viktigt för samhället och för ungdomarna. Ja, den här familjen har verkligen ett stort hjärta både för miljö och för idrott. Så tänk på det nästa gång du lämnar in det skrot. Du tjänar inte bara pengar på det. Du bidrar också till miljö och idrott. Det tycker jag är helt fantastiskt.